I den här presentationen ska vi börja titta på Afrikas tidiga civilisationer. Och med tanke på att Afrika var människans vagga så kan man ana att några av de allra tidigaste civilisationerna också finns i Afrika. Om man tittar på forntida antika civilisationer i Afrika så är det vissa områden som man lättast hittar någonting om. Och det är de vi ser här. Civilisationer i betydelsen då liksom utvecklade samhällen där man har lagsystem, någon fast härskarstruktur, någon slags central administration. De äldsta är ungefär 3000 år före vår tideräkningsbörjan. Och i Afrika då, de tidiga civilisationerna, uppkommer antingen runt floder. Och i Afrikas fall så är det då i första hand Nilen i Egypten och även floden Niger i Västafrika. Varför floder? Ja, det är det här att det är lämpligt med jordbruk där, va? Man kan använda vattnet från floden för konstbevattning och så. Så blir det lättare att bruka jorden. I avsaknad av floder och bra jordbruksmark så kan man hålla på att handla. Och det innebär att kustområden är intressanta. Och då har vi i Afrikas fall då framförallt Medelhavet och Röda havet. Genom handel så får man kontakt med andra folk och då kan man börja byta idéer och då går utvecklingen snabbare. De färgade områdena på den här kartan visar några av de tidigaste civilisationerna i Afrika. Jag kommer i den här presentationen framförallt att fokusera på två av dem. Det ena är Egypten, Afrikas urcivilisation. Kanske världens urcivilisation, det är omdiskuterat. Och den andra jag kommer att säga någonting om, det är den etiopiska, eller Aksum, som den äldsta civilisationen där kallades efter huvudstaden Aksum. Det finns andra också på den här kartan, så ser du söder om Egypten finns Kush, de kommer vi säga någonting om men inte så mycket. Sen finns också då Nordafrika, medelhavskulturen Kartago, som är känd från romersk historia. Kartago var romarrikets stora rival och utmanare och som till slut blir besegrat av romarriket. Jag kommer inte säga något mer om dem i den här presentationen, jag bara noterar att de fanns. På samma sätt kommer jag inte säga någonting om Nok-kulturen i nuvarande Nigeria, som jag inte vet så mycket om annat än att den existerade. Så. Den egyptiska civilisationen känner du kanske till redan tidigare, men jag säger ändå någonting om den. Ofta brukar man säga att Egypten är den äldsta civilisationen. Det är dock inte så givet. I Mellanöstern, nuvarande Irak, fanns den sumeriska kulturen som ofta anses vara ännu äldre än den egyptiska. Arkeologerna håller på och bråkar om det här och ofta är det sådär att de hittar lite nya olika fynd. Någonting som visar att, ja men titta, Egypten var 100 år tidigare än sumererna och så hittar arkeologerna i Mellanöstern hittar någonting som visar att sumererna var ännu 100 år tidigare än vad egyptierna skulle vara och sådär. Och så håller de på. Vi behöver inte fastna i den diskussionen utan vi kan snarare konstatera att här har vi två stycken väldigt, väldigt tidiga civilisationer som uppkommer nästan samtidigt. Och tittar vi i Egyptens fall då så är det förstås Nilen som är livsnerven här. Det är där det går att fixa ett bra jordbruk och det är det som gör Egypten rikt och mäktigt. Egypten utvecklas till ett ganska starkt centralstyr under farao, då härskartiteln. Farao var tekniskt sett då, solgudens son.
Och här kan vi då ana att i Egypten så finns ett utvecklat religiöst system som jag inte heller tänker gå in på, men det påminner en del om den grekiska mytologin med att det är flera olika gudar och vissa är mäktigare än andra och så. Vi vet att Egypten hade mycket kontakter med Mellanöstern, och här ligger ju liksom egentligen, tycker jag, den stora poängen av det här när man pratar om Egypten och sumererna. Och det är kanske inte vem som var först av dem, utan snarare att de uppkommer nästan samtidigt och att de har kontakt med varandra. De ligger inte så långt ifrån varandra så att det går att handla, utbyta idéer, utbyta varor och naturligtvis kriga mot varandra. En sak som skiljer Egypten från sumererna, det är att Egypten är relativt då starkt centralstyrt och är relativt stabilt under sin existens som självständig forntida civilisation. Medan de här sumererna, de efter ett tag så liksom blir de övertagna av andra folk, och så uppkommer det nya riken i Mellanöstern som Babylonien och Assyrien och sådär. Så lyckas Egypten under väldigt lång tid hålla sig relativt självständiga. Ibland är de en stormakt och är jättemäktiga, ibland så är de tillbakatryckta. Några gånger ockuperas de förstås, men ofta lyckas de då efteråt återställa sitt självständiga skick. Och det här har mycket att göra med Egyptens strategiska position. De är relativt väl skyddade. En fiende som kommer från Mellanöstern måste liksom gå genom Sinai här, som ligger i östra delen av Egypten. Och det är en ökenområde, inte helt lätt att ta sig fram. På samma sätt västerifrån, ja, där ligger Saharaöknen, inte heller jättelätt att ta sig fram igenom. De sårbara ytorna är dels då från havet och från Medelhavet, men också söderifrån. Därifrån är det lättare att attackera Egypten. Men det här innebär att Egypten lyckas vara ett självständigt rike i ungefär 2700 år. Och det är en väldigt, väldigt lång historia. Det är längre än hela den västeuropeiska historien, om man tar med Grekland, Grekland och Rom liksom, så, ja, eller lika långt i alla fall. Så det här betyder att skulle vi gå in i någon större djup i Egyptens historia, skulle man utan problem kunna fylla en hel historiekurs med bara Egyptens historia, och vi skulle fortfarande bara skrapat på ytan av den här civilisationen. Så jag tänker inte ens försöka det, utan gå vidare till att prata om Egyptens betydelse. Egypten är alltså den första stormakten i Medelhavsområdet och får därmed en stor påverkan på alla omgivande folk. Och det här är ju inte heller konstigt, det är ju så det är när det är stormakter som har mycket inflytande på något sätt. Antingen genom handel eller genom kultur att de påverkar, eller genom erövringar att de påverkar. Och för Egyptens del är det lite av varje. Ibland så är det fredlig handel och diplomati, kulturutbyte. Ibland så är det våldsamt med krig och kulturutbyte. En sak som har diskuterats, det är Egyptens betydelse för den grekiska civilisationen. En forskare, Martin Bernal, argumenterade för några år sedan för att Egyptens betydelse för den grekiska civilisationen är jättestor. Han menar att Grekland började som en egyptisk koloni. Det här har inte accepterats av forskningen i stort, och anledningen till det är framförallt att det Bernals argument är, ja, det han bygger på, det han stöder sig på, är en del likheter i kulturen mellan Egypten och Grekland, som är religionen. En del likheter i språket och
ja, vissa berättelser också. Den grekiska historikern Herodotos pratar till exempel om Egypten som ja, därifrån fick vi greker allting. Problemet är att den hårdare evidensen för det här som, ja, som arkeologer skulle kunna tänkas ge, den stöder inte riktigt det här. Eller den går inte emot det heller, kan man inte säga, utan den bara, det finns inte tillräckligt starkt underlag för att kunna säga något så här. Det finns vissa indikationer men inte mer. Så ja, det man kan säga, det som historikerna och arkeologerna är överens om, det är att Grekland påverkades väldigt mycket av Egypten. De tog inspiration från Egypten, de inspirerades och påverkades till att förmodligen utforma sin egen religion, den grekiska mytologin utifrån den egyptiska, och mycket, mycket annat. Men det i sig betyder inte nödvändigtvis att de var en egyptisk koloni. Det kan heller inte uteslutas. Det kan vara så. Vi har bara inte tillräckligt med information för att kunna avgöra det här. Ett område där vi däremot kan se tydlig påverkan, det är då söder om det egentliga Egypten, där civilisationen Kush fanns. Och tittar man på fornlämningar av Kush, det ser vi här då, så ser vi direkt den här likheten med pyramiderna och så, väldigt uppenbart. Och nu finns det en diskussion här också i vilket håll den här påverkan gick. Traditionellt så tänker man sig att det var Egypten som påverkade Kush. Några forskare har hävdat tvärtom, att det kanske snarare är så att Egypten påverkades av Kush. Det var därifrån de fick hur man skulle bygga pyramider och så. Återigen tänker jag inte fastna i det här, utan vi kan bara säga att här är två närliggande kulturer, Egypten och Kush, som påverkar varandra väldigt mycket. Och att Kush finns innebär också att den här, som vi då för enkelhet skulle kalla för egyptiska kulturinflytandet, också sprids söderut. För även om man tänker sig att Kush skulle vara först och är den som liksom inspirerar Egypten, så är Egypten det som blir stormakten under större delen av den här forntiden. De som har inflytande och påverkar andra. Men att Kush fungerar som en viktig kanal mellan Egypten och andra delar av Afrika. Hur pass långt det egyptiska inflytandet sträckt sig i Afrika är jättesvårt att avgöra. Jag vågar inte gå in närmare på det, men det är helt klart möjligt att det kan ha spritt sig långt. Vi vet inte så mycket om vad de hade för kontakter och så runt om där. Det här är en fråga som jag bestämde mig för att ta upp. Var egyptierna svarta eller vita? Man kan fundera på varför är det här en fråga överhuvudtaget. Ja, anledningen till att jag tar upp det här, det är att ja, det här har kopplingar till det här med historiebruk. Hur man använder historien. Alltså, Egypten, alla är överens om att Egypten var en högkultur, en viktig civilisation som påverkade mycket annat. Och det betyder att det kan finnas prestige i att liksom lägga beslag på det egyptiska arvet och säga att ja, men vi är någon slags arvtagare till Egypten på ett eller annat sätt. Lite på samma sätt fungerar ju det antika Grekland, va? Att det finns en poäng att, ja, säga att man är arvtagare till det antika Grekland, för de åstadkom så mycket. Och går vi tillbaks till historieskrivningen på 1800-talet i Europa, så där, då fanns det en tendens att liksom försöka göra det här till slags vit kultur. Alltså att det skulle vara europeer, västasiater som skapade den egyptiska civilisationen. Och
de som skrev om Egypten då, de tänkte så ofta att det var just härskarskiktet i Egypten som var vita, och så var liksom det vanliga folket, det var afrikaner då. Och det här kan man ju ana då på 1800-talet, imperialismen, européerna håller på att ta över hela Afrika, och då använder man liksom Egypten som en slags förebild. Titta, så här var det förr också. Så försöker man hävda att ja, de egyptiska faraonerna var vita. Det här håller inte i praktiken. Nu kan man till de här europeiska, eurocentriska författarnas försvar kan man ju säga att på 1800-talet så visste man inte det, för man hade inte teknikerna för att avgöra. Men idag så har vi kunnat avgöra i mycket högre grad vad folk hade för färg. Vi har också kunnat återskapa färg på målningar och sånt. Följden är att när Black History kom, den afrocentriska på 1960-talet, då där inom den rörelsen så finns en tendens som går då helt åt andra hållet, som vill få liksom egyptierna till svarta afrikaner i hela bunten. Och en särpräglat och en afrikansk civilisation som inte, ja, i den mån hade någon påverkan på och samröre med europeer och folk i Mellanöstern, så är det att ja, det var att de tog intryck av Egypten och ingenting mer. Då är frågan, ja, hur ser det ut i verkligheten? Ja, för det första så kan man konstatera att egyptierna själva, vi har inte hittat några spår av att de har kommenterat hudfärg överhuvudtaget. Så det här liksom med striden om egyptierna var svarta eller vita, det säger kanske mer om vår moderna tid och våra föreställningar om hudfärg och sånt, än om de forntida egyptierna som inte tycks ha brytt sig. För det andra, arkeologer som har studerat pigmentering på mumier och annat har upptäckt att det varierar. En del var svarta, en del var ljusare. Så det är svårt att säga någonting generellt om detta. Det kanske är lika bra det. Man kan också titta då på de avbildningar som egyptierna gjorde av sig själva. Här har vi till exempel en av de tidigaste faraonerna, Khufu, eller Cheops som de också kallas. Här har vi den berömda drottning Nefertiti. Här har vi Ramses den tredje, en väggmålning. Den är med. Här har vi farao Taharqa. Om jag tolkat det här rätt så är Taharqa då han är lite till höger i mitten av bilden som bär fram offergåvor till gudarna. Guden är då till vänster i bilden. Tittar man på de här så, ja, svårt att avgöra. De som har någon färgpigment är ju inte precis ljushylta europeer i alla fall, om man säger så. Utan det kanske snarare ut att vara någon slags blandning så där, lite Mellanöstern, lite afrikanskt så där. Sen är det så, kommer man fram sent i Egyptens historia så blir det grekiska dynastier. Här har vi den sista självständiga härskaren av Egypten, Kleopatra den sjunde, den berömda Kleopatra från Antonius och Kleopatra och konflikterna i romarriket och så. Och då var det alltså efter Alexander den store som erövrar Egypten och gör slut på deras självständighet, så fortsätter sedan Egypten att vara självständigt, men under en då grekisk-makedonsk dynasti. Ja, du kan ju titta på det här och fundera och dra dina egna slutsatser om du tycker att det är relevant. Men nu har jag tagit upp det, att den här diskussionen finns, men också att det arkeologin visar är att det var en väldig variation både bland härskare och vanligt folk. Så att det går inte att säga någonting generellt egentligen i den här frågan, annat än att ja, det var blandat. Jag går över nu till den etiopiska civilisationen som vi har
indikationer på att det har existerat då den här Axumkulturen som den hette. Där är ett monument från den tiden. Då, det är känt sedan 500-talet före vår tideräkningsbörjan att det fanns någon slags stadsbebyggelse där som hade kontakter. Och vad hade de kontakter med? Jo, de hade kontakter dels med araberna på arabiska halvön, handlade över Röda havet. Och sen då när romarriket växer fram och blir dominerande så har Axum diplomatiska relationer och handelskontakter med Rom. Och Axum blir dominerande i Röda havet på 300-talet. Och det är alltså 300-talet, det är när Rom börjar rasa samman lite smått. De existerar fortfarande men har väldigt stora inre problem. Och då träder Axum fram som liksom den dominerande makten i Röda havsområdet. Och fortsätter vara det ett tag. Sen drabbas de av olika svaghetsperioder och så också. Så de tappar den positionen men återkommer också. En sak som är väldigt speciell med den här Axumkulturen, den etiopiska civilisationen som den är grundare av, det är att de har ju kontakter med Rom och påverkas av Rom och tar till sig kristendom i den ortodoxa varianten. I grunden då samma typ av kristendom som idag finns i Ryssland och så även om det naturligtvis har utvecklats åt olika håll. Är det den ortodoxa kristendomen erkänner ju inte påven som överhuvud och det är gemensamt i alla fall. På bilden här ser vi just en klippkyrka i Etiopien då, uthuggen i berget. De blir alltså kristna och det är någonting som blir väldigt grundläggande för den etiopiska civilisationen. De får också kontakt med judendom och islam. Och det innebär att det finns en historisk judisk minoritet i Etiopien också, de så kallade Falasha-judarna. Och de spelar också en roll för islam, när islam växer fram. Det finns berättelser i Koranen om hur profeten Muhammed, innan islam har etablerats och blivit dominerande i Arabien, så var det en massa strider. Det var många arabiska furstar som inte gillade islam. Och då, när det är så här oroligt, då skickar Muhammed flera av sina utsatta vänner och trosfränder, skickar dem till just Etiopien, för härskaren där, han är kristen och han säger då att ja, men det är klart att vi skyddar er, det är ingen snack om den saken. Så de här förföljda muslimerna får en fristad i Etiopien under den här kritiska tiden. Och sen så åker de tillbaka för att vara med när islam har segrat på den arabiska halvan. I början så är det rätt vänskapliga relationer mellan Etiopien och det islamiska kalifatet som växer fram. Men med tiden då, när muslimerna sprider sig också över Afrika som vi ska säga, så börjar de etiopiska härskarna uppleva att de är ganska liksom kringrända av den här alternativa religionen och börjar uppleva det mer och mer som ett hot. Och från så där 1100-talet någon gång så blir det mycket mer konfliktartade relationer mellan Etiopien och de omgivande muslimska furstarna. Ganska ofta att de krigar mot varandra. Så det är väldigt, väldigt dubbelt i den relationen. Trots att Etiopien får alltså den här lite speciella rollen att vara någon slags kristen ö i ett relativt muslimskt hav, för det är islam som är den stora framgångsreligionen vid den här tiden. Men etiopierna behåller då kristendomen som religion och man kan fundera på det här som en sammanhållande faktor för dem, någonting som skiljer dem mot de omgivande folken och gör dem speciella. Och Etiopien som kejsardöme, som någon slags imperiestat, finns kvar i någon form fram till 1974, den etiopiska revolutionen. Nu är det här som alltid när man tittar på så här långa, kontinuerliga sammanhållna stater, att börjar man gå in i detalj så finns det ju perioder i Etiopiens historia då de är splittrade, då de är svaga, då de är under andra
rikens dominans, men ändå så finns det också den här kontinuiteten att den etiopiska staten återbyggs och blir en slags imperium. Påminner mycket om Kina eller för den delen om Egypten på ungefär samma sätt. Jag ska avsluta den här presentationen med att säga ett par saker om kulturrörelser i Afrika under antiken och en bit framåt. Det är två stycken som är bra att känna till tycker jag. Det är bantufolkens spridning och det är islams spridning. Vi börjar med mindre kända, bantufolken. Bantu är en språkgrupp, en språkfamilj i Afrika, ett afrikanskt språk alltså. Och bantutalande folk börjar någonstans från Centralafrika, så börjar de sprida sig över resten av Afrika. Inte hela resten av Afrika, utan framförallt den södra hälften är det egentligen. Om vi tittar på det rosafärgade området på den här kartan så är det bantuområden. Det här börjar någon gång alltså 1000 före vår tideräkningsbörjan och håller på under väldigt lång period fram till ungefär år 1000 i vår tideräkning. Så under ungefär 2000 års tid sprider sig de här bantufolken från någonstans i Centralafrika över då, i stort sett hela södra hälften av Afrika. Och varför är det här viktigt att känna till då? Ja, de här bantufolken, de har utvecklat jordbruk och de har utvecklat järnsmide. Och det här ger ju dem fördelar, i synnerhet om de kommer bort från Centralafrika då, där sömnsjukan härjar. Att de kan börja använda, när de kommer till Östafrika till exempel, lite bättre mark för jordbruk, inte riktigt lika mycket sömnsjuka. Också järnsmiden som då ger bättre vapen, fördel i både jakt och krig. Så de blir dominerande i de här områdena. Och det här att det är en språkfamilj innebär att folken i de här områdena i hög grad talar besläktade språk idag. Det viktigaste av de här det är Kiswahili, det som talas i Östafrika. Ofta brukar vi bara kalla det för Swahili. Men språket heter egentligen Kiswahili. Och alla språken i de här områdena som är rosa färg, de är alltså besläktade med varandra. Ungefär som, det här blir ungefär som att man säger att de indoeuropeiska språken är besläktade med varandra. Att svenska är släkt med franska och så. Så det betyder inte nödvändigtvis att de förstår varandra utan problem, utan de språken påminner ändå om varandra. Den andra rörelsen är förstås islam. Det är grönfärgade på den här kartan, markerar islams spridning från 600-talet då, när det islamiska kalifatet börjar expandera in i Nordafrika. Och den här expansionen är i början rent militär, så det är kalifatets arméer som erövrar Nordafrika. Därefter så lugnar den ner sig och blir mer fredlig. Spridningen ner mot Västafrika och Östafrika är i mycket högre grad ett resultat av handel. Viktigt här är just dels kusterna förstås, men också att det finns karavanvägar genom Sahara som man då kan kontrollera och de blir viktiga för handeln. Och därigenom så får då de islamiska kalifaten i Nordafrika kontakt med riken i Västafrika. Och så sprider sig islam därigenom. Och islam får en hel del viktiga funktioner. Dels så är det här med att islam har ju då ett skriftspråk, arabiska, som afrikanska härskare snabbt inser värdet av för att hålla koll på beskattning och sånt. Så de börjar använda det. Islam fungerar också då både sammanhållande och splittrande. Dels är det ju en gemensam identitet och blir man muslim då ingår man ju i den här muslimska gemenskapen som är då centrerad runt arabiska halvön. Samtidigt så kan islam också fungera splittrande på de här samhällena.
ofta så sprider sig islam och så blandar det sig med den lokala kulturen. Så islam i Afrika kan se lite annorlunda ut jämfört med ja, islam i Mellanöstern. Men när man väl har infört islam, då kan det ju vara så att det finns folk som tycker att det är fel att man håller på och blandar religioner. Utan nu ska vi skapa en ren islam här och så starta någon slags reformrörelse och därmed skapa konflikter och splittringar. Och det är någonting som vi kommer att få se framöver i den här kursen. Just att i de här områdena där islam slagit rot så kan det uppstå sådana rörelser där någon använder religionen och ställer krav på större renlärighet för att få igenom och ja, öka sin makt. Och det kan då fungera både sammanhållande förstås om den här religiösa ledaren lyckas, men det kan också fungera splittrande genom att det hotar existerande stater och samhällen.